Lista är grön, 2 klart för start. Sista grön, 2 kriterier, tornet, vi är på väg. Notera. Sista grön, 2, passera flyt 2. Sista grön, 2, passera blyton 3. Målet är sikte. Mål är hangarer. Bomber iväg. Vänstland. God verkan i målet. Jag säger det igen.
Cesar Grön 2 rapporterar god verkan i målet. Vi är på väg ut efter ett segervarv för att påminna ryssen om att dra hem. Det verkar som vi missat några KA-50 på platsen då, vi skickar ett plan till. Cesar Grön 2 återvänder.